korsningen Sankt Eriksgatan, Fleminggatan vid Fridhemsplan har varit en av Stockholms allra mest olycksdrabbade korsningar. Och majoriteten av alla olyckor har uppstått vid vänstersvängar i korsningen. Sedan i början av juni i år är det dock förbjudet att svänga vänster på Sankt Eriksgatan och in på Fleminggatan. Och det förbudet det gäller i båda riktningarna. Än så länge är det dock inte så många som efterföljer lagen. Polisen är på plats nästan varje dag och det blir många bötfällningar. Vad tycker du om förbudet? Maila oss på vk@rättpress.se.